och varmt välkomna tillbaka till The Division 2. Det här är del 4 tror jag, minsann. Och vi har precis klarat av ett side mission. Och de stänger serverna om 25 minuter för underhåll. Så att jag tänker att vi måste ta och lira på lite här medan tid är, helt enkelt. Jag ska bara se om vi fick någon skön utrustning som är värd att byta till. Den där till exempel. Och hur är det med vapen? Den där kan vi ta och ta bort. Nej, det kan vi inte, för den jag använder. Men här har vi en som ger betydligt mer skada. Så då tar vi bort den där ett. Men vad fan, kan man inte göra så? Den är ett, den är bra flås. Och den där är 381. Vi har en som ger 488. Den kör vi med. Så kan vi droppa den där. Okej. Okay. Alltså, vad tycker du om spelet so far? Vansinnigt roligt. Det finns så mycket kul att göra. Det finns, alltså, jag blir helt överlycklig. Nu ska vi dra till Safe House. Det här motsvarar verkligen liksom förväntningarna. Jag undrar vad det där dödskallen är. Ja. Det är Stronghold. Eliminate the remaining hyena council members in the district union area. Level 26! Kan vi skita i det varje tag? Okej. Okay. Nu har vi 22 minuter på oss att hitta till ett safe house innan de stänger ner det här för lite underhåll. Det var ju otroligt dålig timing nu när jag hade meddelat chefen hemmet att jag skulle jobba över ikväll och ja, ni vet, hela det paketet. Men... Titta här då, vad har vi här? Det här känns ju som ett riktigt prakttillhåll för allsköns elände, eller hur? Ja visst, upp med drönaren. Sök efter fiender, ladda vapnen. Nu åker vi. Ja, okej. Oj, det är väldigt häftigt också att de som är liksom överlevande, de andra i spelet, är så himla aktiva liksom i det som händer. Jag tycker det är skitfett rent ut sagt. Kan det vara fler här inne? Är det så? Det markerar ju att det finns fiender. Ja, där kör jag. Här är nästa. Upp med dig då. Upp med dig. Jag behöver göra allting själv. Sådär. Woho! Här vill jag ju kanske inte... Vill jag gå in här? Okej, okay, tack för hjälpen. Okej okay, då. Ska vi vidare framåt? Fanns det någon loot kvar? Nej. Drönaren är superbra. Just det att den liksom förvirrar fienden lite tycker jag är otroligt bra. Det är, ja. Så. Grand Washington Hotel, det här har vi klarat av. Aha. Här behövs det hjälp. Det här är ju kul, kolla. Vilken fart. Okej, okay. Det här är som vanligt när jag spelar. Jag blir helt upphetsad. Det går en massa enkla misstag för att jag blir lite glad. Tänker att I got this. Jag inte alls har det egentligen. Gonna have to reload. I've got you. Stop them getting around us. Get out of there. You're not walking away from this. Vad har vi där? Vänta, vem är det som skjuter här borta? Hej då. Är fler här? Nej. Oh my god, we
did it. It's in the time those guys gave up. Åh, vad snyggt. Fram hit. Ta skydd. Ladda om. Skanna. Jag har inte fått några nya granater. No threat remaining, men lägg av. Hej då. Vad hände där? Var tog... Vad? I ettan. Alltså jag... Man älskar ju när man får tag i ett prickskyttegevär med ljuddämpare. Så mycket det underlättar. Drönaren är aktiv igen om 38 sekunder. Den där tiden måste man ju få ner. Så här kan vi inte hålla på. Åh, oh, två granater va? En granat. Ja, det duger. Okej. Okay. Find the agent's notes. Kolla terrängen. Kolla. Alltså miljön är helt galen. Det är så... Jag vet inte. Jag... Åh. Oh. Ah. Safe house. Unlocked. You can now travel. This is the only place around here that the hyenas didn't dare to touch. There's good news for you. That's really interesting intel here. Mm-hmm. There's some really interesting intel here. Ännu mer side missions förstås. Jag vet, jag borde kanske egentligen göra bara liksom huvuduppdragen, men det är så roligt med de här side missions. Hello friend. Search drive. Looks like you got your hands full. Good luck. Oj, SDI tech här. Okej, okay, de ska vi förstås hitta. Och så här inne på kartor. När jag spelade lite Division 1. Det var ju så roligt för att då var grejen den att... då var det så många som skulle börja spela. Man var tvungen att skriva in sin terminal. Och folk fick inte plats. De slogs mer eller mindre liksom för att komma fram till den. Det var väldigt roligt. Man hade liksom, det gick knappt att starta spelet. Nu ska det finnas någonting här inne åt mig. Stash weapons. Nej, det inte. Vad är det där förresten? Ja, ah, meddelanden. Deliveries. If your mailbox is full, only... Okej. Okay. Grants. Wow. Ah, vadå? Är det här grejen man har fått? Pay, hazmat boots. Ah, ja, okej. Okay. Lullaby upgrade. Ja, ah, okej. Okay. Yes. Men today, idag är inte dagen vi ska hålla på med sånt där. Vänta, det ska finnas någonting mer. Salvage. Okej. Okay. Så, säljer det som vi inte använder. Så. You have items in your mailbox. Visit the stash. Ja, men jag vill inte ha dem. Inte nu. Okej. Okay. Ska vi hinna med någonting mer? Titta här. Vad är det där? SHD Tech. Ja, och där har vi en till. 0,2 km eller 150 meter. Ja, jag är en enkel människa. 150 meter är alldeles utmärkt. Så långt vi kommer hinna. På en kvart innan de stänger servrarna för lite underhåll. Hostile control point identified. Hold your horses. Här är ju en loot. Mm. Men. Loot all. Hostile. Åh, oh, vad är det där? Nej men alltså, kolla. Ett frågetecken. Det är klart att man vill gå dit och kolla. Och vad är det där? Och vad är... Oh, så finns det mycket att göra. Titta här, ännu mer loot. Tackar. Det är lika bra att ta på oss det på en gång då. Nej, vänta. Förlåt, jag tyckte fel. Men på riktigt, jag tyckte verkligen fel. Så. Nej, inte bättre. Okej, okay, bra. Sen måste man ju förstås utarbeta en strategi för hur man vill liksom... Vad man vill ha för utrustning och hur man tänker så. Men jag är inte där än. Nu handlar det bara om att gå upp i nivå. Utforska så mycket uppdrag som möjligt. Hello, chaps. How are you doing tonight? Yes, feeling all right, are we? Mm, coolt.
så här. Okej, vänta. Nej, vi fortsätter framåt. Jag tänkte det var precis bakom mig. Men... Hoppsi. Ja, vad tyckte jag. Ja, det är så pinkat. Illa pinkat ändå, va? Reload your weapon by pressing R. Man bara, no shit, Sherlock. Nu lät jag precis som en sån otroligt spelnörd. Här är det någonting. Det här är förmodligen vatten, va? Visst är det det? Här någonstans så finns det vatten. Lite till. Jag måste bara hitta, fatta logiken vad det är vattnet förvaras i. Electronic device detected. Ja, trevligt, trevligt. Då tar vi den först då, för det var ju lite enklare. Och där borta är det frågetecknet igen. Det ser ni, nu har jag redan bara drivit iväg. Var kan den vara någonstans? Kolla, där är jag. Den ska vara precis... Wait. Här uppe. Yes, sir. Not even these meds? The box don't weigh much. The weight isn't the issue. It's just too much stuff. Are you sure about leaving this shit? I don't want to, but it's just asthma medication. I doubt there's a lot of asthmatics around anymore. Wait, I got an idea. Call G over here. What for? I'm betting he can rig this box so it'll blow the fuck out of anyone who tries to pick it up. Oh, that's cold. Hey Jay, come over here a minute. Okej, hur kommer jag in här då? Det är bevisligen där. Kan man skjuta sönder låsen? Ja, det kunde man. Åh, jag försökte det i ettan förut och då gick det ju förstås inte, men nu look at this. Vad hittar vi här? Oh, nice. Den tar vi. Tar polisen. Och sen så har vi lite tech här. Så där ja, trevligt. Okej, fram med gamla kartan igen då. Oj, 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 oj. Unknown activity. Inte så länge till. Hallå, upp med dig. Det är det frågetecknet vi såg här för en liten stund sedan. Titta, nu kommer de här. Hej, hej. En route to gather water. That is bloody brilliant, chaps. Och där är du. Jaha, och ni ska hämta vatten. Och här är det folk som inte vill lämna ifrån sig sitt vatten. Mycket spännande. Well, guys. Åh, on route to gather water. De är också på väg hit. Det här är för bra för att vara sant. Ja, jag vill så här då. Titta. Kolla, de blir liksom förvirrade utav... Wow! Den satt där den tog. Och jag visste ju att det där skulle hända. Jag visste ju det. Det är så sjukt klantigt. Det är ju klart som tusen att han ska skjuta på den. Jag ställer mig bredvid den. Får inte göra så. Vad är ni skjuter på den? Sluta, snälla. Han är ju här bakom. Kom igen. Okej, han var inte där längre. Han har ju flyttat på sig. Nästan då. Där. Okej, inte skjuta. Ja, snyggt att den tappade fokus när man stod liksom bakom någonting. Kom igen. Kom se, kom se. Han gömt sig totalt där, nej. Pray and spray, va? Propaganda broadcast. Trade control of the speaker system. Var då? 69 meter. Yes. Vänta, vart kan det vara någonstans då? Där. Okej. Okay. Var det några fler fiender här? Det var det inte, va? Okej, okay, vi har 8 minuter på oss. Eller hur? Här är allt nice.
Ja, bra. Ja, det är en sån vattenposition helt enkelt. Okej. Okay. Jag kan alltså inte hämta vatten själv där, men andra kan. Det är dit vi är på väg. Ja. Kommer vi hinna här innan de stänger servrarna? Så vi fyller på. Så. Vad har vi dem då? Där. Oj, hoppa lite. Hoppsa. Där uppe, va? Nice. Mm-hmm. Okej, okay, kan jag göra någonting här? Restore broadcast. Åh, oh, det är bara så här små grejer som man bara lockas med att göra hela tiden. Ja, ah, nu ska jag förstås försvara mig här också. Tänkte inte på det. Var kommer de ifrån då? Mm-hmm, där. Så, första vågen. Kommer någon våg till? Jag antar att det kommer en våg till. Där tänker jag inte stå, det är ett som är säkert. Progress halted. Vadå? Nu är jag ju stressad här, både för att hinna. Tack. Åh, oh, shit. Där. Kommer de härifrån? Från solen. Som gamla Spitfire-plan under andra världskriget. Där. Jag blir så stressad över att den där är så dålig på att markera och skanna. Jag är så van vid att de är mycket bättre. Ja, där uppe. Det var väl ändå lite dålig stil. Kom igen, upp med här idag. Jag har inte så många minuter på mig. Whoops. Så, och en till. Ja, där. Ganska bra faktiskt. Woo! Sådär ja! Right! Det är inte så snyggt gjort kanske, men det funkade uppenbarligen. Oh, gud, det är så rack. Kanske roligt spel. Kolla hur snyggt det är. Jag blir helt knäsvag. Efter att ha bara vandrat runt lite här. Så är det liksom bara uppdrag på uppdrag. Okej, okay, nu förflyttar... Vänta, control point. Mm, den där skulle man ju vilja ta sen, va? Mm, det tar vi nästa gång. Hostile control point identified. Ja, ja. Nu åker vi tillbaka till safe house. Och ja, med det sagt, tusen tack för att ni har tittat. Jag är snart tillbaka med mer Division 2. Tycker ni det var kul, glöm för 17 inte att trycka på like. Därför att då vet jag att jag husat rätt ute. Och har ni några bra tips på saker jag borde fixa, så skriv jättegärna en kommentar. Jag är tillbaka så fort det bara går med en ny video utav om med i Division 2. Ha det bra, hej!